Känner du ens tillbaka en video till Liverpool Career Mode, episode 15 tror jag det är, och här har vi truppen efter förra matchen. Ja, det är så här den ser ut. Helt slutkörda ju allihopa igen, alltså det är, vad är det för schema vi har egentligen? Men jag ser vad jag kan göra av det här då. Ja, det här var elvan som jag kokade ihop, men sen slutade jag köttar på med Moses, Sterling och allt som ni ser här väl här, men Sirigu är gul, men jag tror inte en målvakt var fasen. Han behöver väl inte vara så jävla pigg. Han behöver bara stå där och chilla sönder. Men vi går väl in i första matchen för videon mot Swansea City. Se hur det här slutar. Swansea är ju ganska bra faktiskt. Där har vi Boney. Nu har vi regnare. Det är klart det regnar, så jag blir ju så frustrerad på det jävla regnet. Ja, Jaj, Benteke, ja ni såg det innan, men där har vi väl första elva jag ska spela med. Ja, nu drar matchen igång här då. Det är Barclays Premier League. Det är, har vi hemmaplan igen? Och där har vi det. Den där jävla tabellen, vi ligger trea. Ja, det är väl som det är helt enkelt, men nu hoppas vi kan vinna den här ganska tuffa matchen ändå mot Swansea. De är ganska bra faktiskt. Och jäklar vilket skott av Coutinho då. Det där förväntar mig verkligen inte av han. Jäklar, jag bara, nej varför inte. Jag hade inget annat alternativ, så jag valde att skjuta helt enkelt. Men så drar han den i ribban. Nu då. Ett till läge. Adem Jajic får det där läget och då gör han inga misstag. 12:e minuten har vi redan 1-0. Adem Jajic. Lite bra passning av Moses tror jag det var där. Men sen gör han inga misstag och bara drar till en liten bredsida ner i hörnet. Så 1-0 direkt mot Swansea City. Får se hur den här matchen slutar nu då. Adem Jajic, han har ju lekstuga men så missar han. Åh, vilket läge. Men det var nog fel fot, men ändå. Han borde väl ändå kunna träffa målet, kände jag. 16:e minuten och han redan fått två riktiga bra chanser. Han har gjort mål på en utav dem, men fortfarande 1-0. Så det känns att den här matchen går ganska bra faktiskt. Vi får se hur den avslutas. Oj, kolla, vi får en till läge här. Benteke, lägg in den till Coutinho och kolla dem, hur offensiva är de inte. Nu ska vi få in ett inlägg på Adem. På den unge Adem. Ja, men ja, det där var väl blocktopp. Blockering hoppas jag verkligen. Va? Ofta han missade målet så där hårt. Ja, det var ju lite dåligt skott då. Jag trodde han verkligen sköt på backen där. Men nej. Det gjorde han visst inte. Men vi får ju väldigt många målchans. Kolla, det är målchans efter målchans. Vad är det som händer? Vad är det som händer i den här matchen egentligen? De måste ju tok offensivt verkar de köra. Nu är det Sterling. Varför tog jag in inlägg med Sterling? Det kan man också undra. Men åh, det gick nästan. Det gick nästan. Åh jäklar, nej. 45:e minuten. Jag blir ju så frustrerad på det här spelet. Det är så solklart att man ser 45:e och 90:e minuten. Det är där jag släpper in målen. Så det är ju där så skjuter de. Så styr han ut den rätt ut i målet. Och så där kommer den lilla 1:30 långa Nathan Dyer i 45:e minuten liksom. Men det var ju roligt i alla fall. Vi har ju kul. Vi har ju kul i alla fall. Ska inte då man blåsa av den jävla periodfasen nu. Halvtid kommer jag nu. Eller nej, men då blåser han av. Alltså det är ju of course, men 1-0 står där, så vi borde vinna den här matchen. Kolla. De har väl lite mer bollen att ha, men alltså vi har ju haft 6 skott liksom. Vi har haft några riktigt, riktigt bra chanser, men vi har inte satt dem liksom. Det är det. Vi måste sätta våra chanser. Det är allt det handlar om. Är det. Och de byter in De Guzman. Men får se om vi kan. Men vad i helskotta. Vi får se vad vi kan göra nu. Direkt på halv. Direkt på avspark kanske. Ska vi få en litet läge direkt. Men nej, det fick vi inte. Nej, nej. Åh, vilken räddning av Sirg. Men nu måste jag verkligen byta. Jag ser ju att spelarna håller på och stupnar. Alltså. Vad är det för en jäkla kalender vi har egentligen? Det är ju helt sjukt. Får se här.
Morata. Tar in ett litet wildcard nu alla. Hoppas vi väl på det bästa. Att spelade hur bra som helst den första perioden. Fick as många lägen. Sen i andra perioder har vi inte fått en enda bra målchans till exempel. Liksom det finns. Det finns inte mycket att ta från den andra kan jag väl säga. Men vad fasen. Den största chansen som har hänt liksom. Största highlighten i andra perioden var att de bytte ut Bono och satt in Michu. Det var liksom det i andra halvlek som har hänt. Nu kanske. Vad fasen är det för passning? Och ytorna, de finns ju. Moses, visa att du kan också få spela. Morata, passa in den då. Men Morata, din jäkla. Morata, du är bra jäkla dålig du. Och det där läget var ju världsklass liksom. Det var bara lyckas med en liten passning så hade vi varit helt fri. Och då hade det varit mål. Men vad gör grabben? Vet i fasen vad han gör faktiskt. Och vad gör de? Det går för skott. Ja, jag springer ut ur planen nu. Oj, Sissoko! Men vilken räddning! En vänsterbacken går in och bara skottfintar. Blir helt fri och trycker till ett bra skott. Men nej. Vilken monsterräddning. Händer som du kan få lägga en hörna. Få se vad du kan göra. Träffa pannan också. Men alltså. Vad, går den där deras målvakt på droger eller? Fasen vad har han? Nej vad gjorde han nu? Vänta. Morata. Kan Morata i inlägg? Nej det kan han inte. Kan Benteke skjuta? Jag tror faktiskt det. Men vad fan. Nej det kan han inte heller. 90:e minuterna var ju typ sista. Alltså vilka räddningar av målvakten. Alltså det här. Ska det bli en sån här dassig 1-1 match när jag ägt sönder dem? Men nej. Fasen extrem offensiv. Pressar dem då. Nej nu är det där game over. Jag lovar att de kommer sätta den på en jävla dassigt sätt här. Blås inte av. Snälla. Ingen offside. Domaren, kom igen. Varför passade jag för? Jag vet inte men. Oj, det där var läget. Det där var verkligen läget. Men nej. Nu blåser han väl av direkt när man får boll. Jajamän. Ja, det var väl slutet på matchen. Alltså, 1-1 blev det. Det där är så troligt. Vi hade verkligen den här matchen. Alla skotten. Sköt i ribban och allting. Men hjälpte det? Nej. Men då går vi väl in i nästa match. Och hoppas att den blir lite bättre. Men det tror jag verkligen inte. För man kollar på fitness. Jag kollar en match vila. Vad är det här? Så de är helt slutkörda. Kolla på dem. Hur ska man ens kunna spela? Alltså, kolla, det blir ju. Jag får se vad jag kan göra nu då. Det här är väl 11 jag ska köra med då. Det blir väl Morata Sturridge på topp. Steven G lite bakom där. Men här har vi fitnessen. Det är liksom Sirgan på fasen då spela. Och de här, ja de här måste jag väl byta ut också. Och vem ska jag stoppa in? Jag vet. Men alltså. Alltså jag hatar jävla EA Sports. Menyerna är ju otroligt lagga. Man får ju. Man blir helt tokig på det. Men nu går vi väl in i matchen och får se vad det kan sluta med då. Ja nu är vi match här mot Cardiff City. Match versus Cardiff City på Molten Road. Ser vi vad får man se tabellen här eller hur man ligger till. Ligger fortfarande trea där. Chelsea leder väldigt stort. De har 73 poäng. Här har vi väl deras elva att det är fasen. Känner inte direkt igen någon direkt medel kommer jag väl ihåg. Sen vet jag inte så där jättemycket om dem men. De här borde jag vinna. De är liksom nykomling i ligan. Det är en sån här match som man inte får förlora. Även om spelarna är trötta så måste de vinna den här matchen. Alltså, det kan inte bli en oavgjort match här inte. Det börjar ju ganska bra för Henderson. Men Morata, kan du ta ner bollen ganska bra ändå? Nej, det kan. Han bara ramlar ihop direkt. Jävla spanjorer. De ramlar för lätt alltså. Oj, vilken brytning.
Alltså Morata, jag känner inte att han var den bästa spelaren i alla fall. Han är inte den där, men vad i helvete, vad i... Han är inte så där jättebra på bollen kan jag väl säga. Han är helt värdelös om jag ska vara helt ärlig. Nu då, Sturridge, och kolla på han. Det är Sturridge. Sturridge när han är som bäst. Sturridge när han är som bäst. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. 9:e minuten, han bara springer för sitt liv. Det där är verkligen Sturridge när han är som bäst. Och så får han dit den också. Men du, med den där vinkeln och så trycker han verkligen upp den rätt upp. Ja, det där var ett snyggt mål. Det där var ett riktigt snyggt mål, Sturridge. Alltså när Sturridge spelar, det är då vi inte förlorar, det är då vi vinner. Men när han är helt slut och vi måste bänka, det är då vi förlorar och spelar oavgjort och allting. För liksom det är Sturridge. Sturridge och Benteke, det är väl de som gör det här laget kan man väl säga. De andra, Adem Jajic, okej, okay, men Morata, alltså Morata. Precis när jag tänkte säga att han var ganska dålig, vad gör han då? Han nickar in en boll. Men liksom det är det han är bra på. Han är bra på att nicka för han är så han är så otroligt lång. Han är liksom 1,92 typ. Så liksom han kan ju nicka in en boll här och där. Men alltså, när det väl gäller att hålla på och dribbla och passa och ja, då är han väl inte den starkaste spelaren inom det här. Men han är bra på att nicka och göra det. Och nu gjorde han ju mål också, så det var ju... Det var ju bara positivt det. Men 2-0-ledningen mot Cardiff, det tackar man väl inte nej till. Nu då Steven Gerrard. Alltså kolla på han. Han kan skjuta fortfarande oavsett hur gammal han än är. Han kan avlossa den där bössan. Alltså du, vad är det som händer? Kolla på det där skottet. Oj, oj, oj. Det är bra tryck i den. 3-0. 19 minuter, 3-0. Det var ju en riktigt bra match det här alltså. Se om vi kan fortsätta med det. Alltså om det ska sluta med typ 6-0 i någon halv tiden. Morata är fri nu igen. Alltså vad är det som händer? Vart är deras försvar? Nej men de missar han. Oh, jag undrar lite vart fasen deras försvar är någonstans. Alltså, jag tror de har redan gått och åkt hem liksom. Inte mycket de har där bak känner jag. Nej men ja. Men de är ju också nykomlingar så. Man kan väl inte säga så mycket men. Nu är det Steven Gerrard. Om man skjuter med Steven Gerrards högerfot. Men då man blåser av. Nu jävlar ska jag avlossa med Steven. Ja vi såg det där i B. Nej nej nej. Steven G. Nu jävlar. Nu är det bra tryck i bössan. Oh. Inte så långt ifrån, men det blev en liten studs innan. Kanske blev lite småläskig för målisen, men han hade den under ganska kontroll det där. Steven Gerrard, ska han skjuta igen? Nu då, Henderson! Men ännu ett riktigt bra läge igen, men... 42 minuten är det och vi leder fortfarande med 3-0. Det händer inte så mycket det där, men... Det var den där riktigt, riktigt bra starten. Liksom. På 20 minuter så hade vi 3-0. Liksom. Det är väl helt okej, okay, känner jag. Men nu har jag slått en långboll på Morata. Morata, nej. Jo, nej, nej. Nej, men nu blir det väl halvtids när som helst här. Men jag känner att den här matchen kan jag inte förlora nu. De har inte haft någonting tills nu, nej. De har liksom inte haft någonting. Det är bara vi som har ägt hela matchen. Så om jag tappar den här då. Då vet jag inte vad jag gör. Alltså då. Då blir det kaos. Men den här matchen är väl. Den var inte så svår. Det är liksom. Man vet aldrig vad som händer säger jag. Ska vi se. Nej. Nej. Bra där. Nu blåser väl domarna av. Hinner vi? Nej det gör vi inte. Det var första halvtiden då. Det blev 3-0 där. Sturridge, Morata och Steven Gerrard målskyttar. Och ja, det är väl det. De är redan massa trötta, alltså, redan trötta och slitna och alltså. Men de får kriga lite känner jag nu. De får verkligen kriga. Oj, vilket läge, Morata igen. Ska han bli tvåmålsskytt? Nej, det blir han inte. Hans skott är inte det bästa. Som jag sa innan, han kan nicka. Det är hans styrka, han kan nicka. Men nu kände jag för att göra några byten här. De är väl helt slut. Ja, det såg man där. Kolla på dem.
Morata, nej, vi skiter dig. Sturridge tar in Gesil. Jorginho, ut med dig. Är någon mer? Nej, det blir det. Morata, vänta, jag vill ju spara Jajic. Nej, det blir inte du. Flagan, eller vad han heter. Flananananan. Där har vi väl det trippelbytet då. 63 minuter, det här borde jag väl ändå hålla ihop nu. Ja, men där får de in ett mål. Match, jag vet det fasen. 80:e minuten, det är väl... Jag har väl slutat spelas liksom. 10 minuter kvar, jag kan inte tappa det här. Om jag hade tappat det här, då vet jag inte vad jag hade gjort alltså. Men det är, de gjorde till 3-1 och ja, det är väl under kontroll. Vad ända in i... Okej, nu kanske jag måste börja fokusera lite här, känner jag. Om de bara kan göra sådär om de vill. Okej, 5 minuter måste jag bara hålla ut där nu. Nu blev du lite nervös där alltså. Där har vi det. Ett mål av Jorginho. Oj, första målet i Liverpool-tröjan. Fan blev det. Blev det där. Så det var väl bra. Ett inlägg av Morata. Vi satt den i 90:e minuten. Liksom kände bara springa efter kanten. Dra ett inlägg. Hoppas för det bästa. Där har vi det. 2-4. Där var väl verkligen spiken i kistan. Ja, där har vi det. Där var vinsten. Där tog vi vinsten mot Cardiff. Det blev lite nervöst i slutet, men det löste ju sig till slut. Men det är också slutet på videon. Gilla gärna, prenumerera. Följ min Twitter. Finns en länk i beskrivningen. Och ja, så hej då!